Jag heter Christian Pleijel och arbetar med vatten- och skärgårdsfrågor i Värmdö kommun. Jag bor själv på en liten ö långt, långt ut i skärgården. Och jag är då i sann mening en distansarbetare, inte bara på grund av covid. Jag har en dålig förbindelse, inte fiber. Och det har gjort att jag inte kunde tala live i det här föredraget idag så som var tanken och att vi skulle kunna interagera med varandra. Och därför så spelar jag istället in det här föredraget nu. Så hoppas jag att jag kan få feedback på annat vis istället. Välkomna till mitt föredrag som kommer att handla om hur det var när skärgården skapades. Lite på kul. Men också för att få er att förstå hur mycket jag älskar det här landskapet. Jag kommer också att prata om varför jag tycker att en ö liknar en hamburgare. Jag kommer att prata lite mer om Värmdö skärgård och om projekt Pelago som jag är ansvarig för. Jag kommer att prata om eget vetande och kollektiv kunskap när det gäller vatten och avlopp. Och om Sandön, Sandhamn, borde satsa på att använda regnvatten i högre grad, som är en sak vi tittar på i Pelago. Och så tänkte jag avsluta med vad som är mest annorlunda med öar som samhällen. Det var på sommaren för många tusen år sedan som Gud gjorde Värmdö skärgård. Hon kom vandrande österifrån över Ålands hav och var på gott humör. Havet låg blekblått, stort och stilla. Solen sken från en molnfri himmel. Först skulle hon lägga ut land och öar. Nu ska det bli fritt och storslaget, tänkte hon, och la de stora bitarna mitt i havet emellan Kallskärsfjärden och Nämndöfjärden. Hon tog en näve småskär och kastade så långt österut hon förmådde. Hon la en näve bördig mark vid Hemmesta. En skopa sand blev Sandön. Utåt Nassa klackade hon iväg en stenskärva som gick i tusen bitar. Hon stod med en fot på Svartlöga och en på Nämndö och drog med handen ett djup väster om Möja ner genom Kanholmen med en passlig öppning mellan Tistronskär och Södermöja. Med fingret gjorde hon en ränna genom Saxafjärden. Nu kommer det att rinna på bra, tänkte hon, och satte sig mitt i Baggensfjärden som sjönk till 52 meters djup och pustade ut efter ansträngningen. Hon räknade snabbt öarna och fick dem till 11 000 förutom de stora ölanden Värmdö, Fågelbro, Ingarö, Djurö, Vindö, Svartsö, Harö, Möja, Nämndö och Runmarö. Bra blandning av stort och smått, sa hon belåtet för sig själv. Hon blandade salt i vattnet till 6 promille så att blåstången skulle trivas. Hon klädde landen med ek och al och björk och tall, med mossa och enbuskar och rosensnår. Hon flyttade sund och formade berg, la ut ängar och vassar. Oändligt försiktigt planterade hon sippor och vivor samt en och annan guckusko. Här blir det gott att leva, tänkte hon. Ett omväxlande landskap med röda stugor, långsmala tegar, kyrkor på bergen och båtar i vikarna. Glada, trygga, hederliga människor som inte måste ha allt i världen utan tycker att det är nog med potatis och strömming på bordet, ved till vintern och en käraste i sängen. Det skulle vara fint om de kunde sjunga också, tänkte hon. Så skulle jag få höra klockorna slå och psalmstången stiga från kyrkorna på söndagarna. Folk skulle samlas på kyrkbacken, prata, sjunga och be mig om hjälp. Det var en dag då Gud var på gott humör. Jag gör dem inte så religiösa, tänkte hon. De behöver inte mig. Jag har gjort allting så bra. Jag gör dem bekymmerslösa istället.
Trygga, glada, säkra vid segel och skot. Varför inte när jag nu ändå är i farten och gör allt så fint? Det blir bra det här, muttrade hon nöjt för sig själv. Imorgon gör jag kor och fålar, abborre och sik, näktergal och ådfågel. Fågel. Snäckor, märlor, musslor, spigg och smörbult får flytta in i blåstången. Lagom med örn och lagom med säl ska det vara. På den sjätte dagen gör jag Olle och Eva. På den sjunde dagen vilar jag. Jag går på semester som alla andra. Nu får människorna ta hand om det här, beslöt hon. Jag har gjort dem trygga och glada. De får använda det efter bästa förstånd. Så gick det några tusen år. Olle och Eva fick barn. Och barnen fick barn. Öarna befolkades allt mer. Ryssarna härjade. Seglare och sommargäster upptäckte skärgården. Man rodde, seglade och fiskade. Småningom fick vi vikströmmare och huskvarnare och Petromax. Vi blev en kommun år 1862. Jordgubbarna kom och gick. Strömmingen gick till eller inte. Smugglare, finlandsfärger och Vaxholmsbåtar fräste genom sunden. Stugor och sommarnöjen fick el och WC. Vi har blivit så många att den ursprungliga ordningen inte riktigt räcker till. Sommartid mångfaldigas befolkningen. Öar och holmar bångnar av trycket från alla människor. I Värmdö har vi startat ett projekt som heter Pelago, vilket betyder hav på grekiska. Vi gör det tillsammans med KTH, Skärgårdsstiftelsen och Ekolop. Och vi har startat upp på Möja och Stavsudda i Möja-reservatet och på Sandön. Pelago handlar om havet, om öarna som är i havet, om människorna som är på öarna som är i detta hav och om det vatten som människorna använder. Det vatten som vi seglar på, badar i och dricker av. Det vatten som småningom går tillbaks till havet som ligger där, blekblått, stort och stilla medan solen skiner från en molnfri himmel. Värmdö är en skärgård som är unik i världen. Med våra 11 000 öar är vi Sveriges örikaste kommun. Sverige har massor av öar, faktiskt flest i världen, 221 000. Vi slår Finland, 188 000. Norge, 55 000 och Kanada, 52 455. Och till exempel Grekland, som bara har ynka 6 000 öar. Då är det förstås viktigt att vi i Värmdö kommun förstår oss på skärgård och öar. Hur ska man beskriva dem så att man får med det som är viktigt och annorlunda och särprägeln? Jag som är geograf och sysslar med landskap brukar skära upp öar i tre horisontella skivor. Naturlandskapet, det sociala landskapet och det tekniska landskapet. Naturlandskapet, det är ön utan människor. En klump i havet, gjord av granit eller sand. Stor eller liten, hög eller låg. Hur mycket det regnar, hur mycket grundvatten det finns i ön, vad finns det för växtlighet och djur, hur mår havet runt omkring, finns det abborre och flundra. Det landskap som jag lite skämtsamt sa att Gud skapade för en massa tusen år sedan. Det sociala landskapet, det skapas när människan flyttar in, odlar jorden, fiskar i havet, sjunger och målar och gör barn, bygger hus och skolor. Det sociala ölandskapet är ett konstigt landskap, ett annorlunda landskap, för det är en glesbygd om vintern, men en väldigt tät glesbygd om sommaren. På en ö med 50 bofasta så finns det typiskt 500 sommarboende och kanske 5000 turister. Den översta skivan kallar jag det tekniska landskapet och det omfattar det som vi människor bygger för att ordna det för oss.
tillgodose våra behov. Hit hör sånt som vägar, hamnar, fartyg, remmar och prickar, fossila och förnybara energikällor, telefonlinjer, fiberkablar, täkter, pumpar, ledningar, brunnar, reningsverk och dass. Det är de tre skivorna som jag tänker mig att man kan skära upp en ö i. Och då kan man se på ön som vore den en hamburgare. I botten så ligger brödskivan naturlandskapet. I mitten så är människan av kött och blod. Och uppe på så ligger brödskivan med alla de tekniska systemen. Och eftersom jag företräder kommunen och projektbelag så inser jag att hamburgaren också har en dressing. Det är det administrativa, juridiska och finansiella klet som håller samman oss människor och vårt samhälle. I vår skärgård, i Värmdö, finns det 63 sådana hamburgare. Helårsbebodda öar med tillsammans nästan 1000 fast boende, många tusen fastighetsägare och 100 000 besökare. Projekt Pelago har två syften. Det har mål på två nivåer kan man säga. Den ena nivån gäller samverkan. Borde vi i kommunen samverka bättre inom kommunen med andra myndigheter, med våra företag och medborgare och deras organisationer? Behövs det mer och bättre samverkan för att lösa vatten- och avloppsproblem? Den andra nivån, den är praktisk. Den är att vi ska testa olika typer av samverkan och lösningar på testbäddar ute i skärgården. Och det har vi gjort på Möja, Norra Stavsudda, Sandhamn, Runmarö, i Bockestora reservatet och till och med på en angränsande ö i Södertälje kommun, Oaxen. Vi har gjort väldigt fina resultat. Vi har lärt oss mycket om hur man kan använda avloppsvatten också i en restaurang på Möja. Vi har sett hur man kan använda mycket smartare snålspolande armaturer i hushåll och på det viset spara prima dricksvatten. Vi har räknat på hur mycket avlopp som det skapas också i en obebodd del av skärgården såsom Bockestora reservatet. Och vi vill hela tiden koppla ihop då det här med samverkan och de konkreta testbäddarna. Och därför är det viktigt att vi genomför konkreta projekt och jag tänkte berätta om två stycken sådana. Och det som jag tar först gäller Norra Stavsudda. En ö i mellanskärgården med 12 helårsboende och 120 fritidsboende i 46 fastigheter som tillsammans använder 1200 kubikmeter färskvatten per år. Norra Stavsudda är inte ansluten till det kommunala vatten- eller avloppsnäten och är därför väldigt intressant för allting är enskilda lösningar och privata brunnar. Och då kan man fundera på hur fungerar det och hur bra är det vattnet och hur rent är det avlopp som vi släpper ut. För därifrån så kan vi i så fall lära väldigt mycket vi kan ta med oss ut i den övriga skärgården. Då har vi tittat på vattenkvalitet. Vi har gjort analyser på 24 av Norra Stavsuddas brunnar. Och alltså tittat på hur vattnet är, vad det innehåller. Och en sån genomlysning av vattnet på en skärgårdsö har nog aldrig gjort så totalt. Så man kan se väldigt bra hur vattnet är. Vi förväntade oss stora brister i dricksvattenkvaliteten. Både mikrobiologiskt och kemiskt.
många brunnar är gamla. Och som sagt, alla fastigheter har egna enskilda avlopp. På en mindre ö så kan det ju vara väldigt svårt att hantera avlopp utan att man kommer nära sin egen eller grannarnas brunnar. Och ön har ett väldigt tunt jordtäcke. Ytor med berg i dagen försvårar att styra avloppsinfiltrationen. Och närheten till havet och öns litenhet och topografi skapat ett väldigt begränsat grundvattenmagasin på norra Stavsudda. Men analysresultaten var inte alls så dåliga som många trodde. 3 av 24 brunnar klassades som otjänliga att använda som dricksvatten av hälsoskäl. Bara en brunn hade saltvatten, saltvatteninträngning. En del brunnar fick anmärkning på något förhöjda värden på en del av de mikrobiologiska indikatorerna. Och det kan vara att regnvatten rinner in i dåligt tätade brunnsrör mellan berg och ovanpåliggande jord. Eller tränger ner i bergsprickor. Och även för oss ofarliga jordbakterier kan föras ner till grundvattnet. Och det kan även vara föroreningar från avloppsvatten. En inspektion av brunnsområdet kan många gånger avslöja orsaken till kvalitetsproblemet för de boende. Påväxt inne i gamla ledningar kan vara en av orsakerna till det här problemet. Färg i dricksvattnet noterades för flera brunnar. Och det sägs att färg har börjat uppträda i vattenproverna från bergborrade brunnar under det senaste årtionde, till exempel på Ljusterö och i Roslagen. Och en teori till färguppträdandet är att det kan kopplas till den försurning som via atmosfären och nederbörden har ägt rum under senare delen av 1900-talet. Infiltrationen genom jordens humuslager och perkolationen, alltså nedträngandet av vattnet till grundvattnet och den nivå där brunnsuttaget sker, tar ungefär 30 år. Med inspektion av brunnsområdet och för några av brunnsägarna eventuellt något filter för kemiska problem samt UV-rening för mikrobiologiska problem, så kan öns fastighetsägare få kontroll över vattenkvaliteten och utan oro använda brunnsvattnet som dricksvatten, även om de fortsättningsvis bör vara sparsamma för att inte få saltvatteninträngning. Mer än hälften av öns fastigheter testades alltså. Öborna har inte bara fått veta kvaliteten på deras eget brunnsvatten, de har också fått en unik kollektiv kunskap om tillståndet för öns gemensamma resurs, grundvattnet. Skärgårdssamhällenas dricksvattenresurser har av tradition betraktats som en enskild angelägenhet, och det gäller även avloppen. Så kartläggningen av brunnar och dass och avlopp på norra Stavsudda som inleddes på försommaren följdes av möten och föredrag och diskussioner under sommaren och har också då omfattat provtagning av brunnsvatten, och det har lagt grunden för samtal om gemensamma lösningar. Grannar talar om och planerar för samfällda lösningar. Enskilda öbor kan ju få bättre vatten och billigare drift om de går samman. Ön som helhet kan få ett mer hållbart vattenuttag och mindre utsläpp i öns tunna jordlager som så småningom når havet. Ett mer professionellt vattenbruk kan också ge mera jobb i skärgården. Det här är i så fall ett trendbrott som gör ön till en intressant testbädd och exempel på en sorts social ingenjörskonst som kan bli en förebild för andra ösamhällen. Eget vett och allas tänk. Här har alltså samverkan skett mellan fastighetsägarna på en ö med understöd av oss i kommunen. Så kan man uttrycka Pelagos resultat på norra Stavsudda. Ett andra konkret exempel från Pelago gäller Sandön och insamlandet av regnvatten. I vår samverkan så vill vi också arbeta med forskare och studenter, och KTH är en partner i Pelago. Två studenter från KTH, Petra Ljunggren och Tom Ponsin, de har skrivit en kandidatuppsats om hur regnvatten skulle kunna användas
på Sandön. Och de visar att det är goda möjligheter. Man skulle kunna samla in 27 miljoner liter vatten per år som är tjänligt för olika ändamål. Och med kostnadseffektiva lösningar så skulle man i så fall kunna spara 27% av vattenbehovet under juni, juli och augusti. Och det är ingen liten sak på Sandön. Där finns det 100 bofasta. Sommartid så ökar befolkningen med 2 000-3 000 personer. Och det kan komma upp till 8 000 besökare till Sandön en enda dag i juli om vädret är vackert. Det finns 2 kommunala vattentäkter på ön och det maximala vattenuttaget är 500 000 liter per dygn eller 90 miljoner liter per år. Och vi har varit nära det maxuttaget vid några tillfällen. Det tränger in allt mer saltvatten i brunnarna. Hotellen på Sandön lämnar sin tvätt på fastlandet. Det är förbud mot bevattning på Sandön och mot tvätta båtar. Inga nya vattenkopplingar tillåts på det kommunala vattennätet och inga nya privata brunnar får borras. Däremot är det tillåtet att avsalta havsvatten, vilket är ett energikrävande och dyrt sätt att tillverka vatten. Studenterna har tittat på hur mycket det regnar och hur mycket av regnvattnet som kan samlas in från taken. Hur hushåll skulle kunna använda det här. Och hur man i så fall skulle kunna minska grundvattenuttaget på Sandön. Huvudbyggnaderna är ofta sluttande på Sandön med tegelpannor. Och komplementbyggnader har papptak utom i Trovill där det är vanligt med plåttak. Summan av ytan av alla tak på Sandön är 46 000 kvadratmeter har de räknat ut. Plåt samlar vatten bäst. Pannor är sämre, papper sämst och pappens ytskikt av bitumen kan utsöndra gifter. Så om man undantar komplementbyggnaderna så är den årliga mängden 27 miljoner liter. Regnvatten som faller ur molnen är rent, men det kan ju förorenas på olika sätt. Kemikalier i luften kan fällas ut, vilket är vanligt i städer men knappast på Sandön. När det faller på tak och leds genom rör så kan det finnas damm och metaller och kolväten, salt, skräp, fågel, bajs och växtrester. Men regnvatten har i och för sig god lösningsförmåga på grund av låg koncentration av lösa mineraler. Och regnvattnet kan ha med sig salter och mikroorganismer som kan ge det en dålig och lite äggliknande lukt när det lagras i en tank. Men eftersom regnvatten bildats i atmosfären och inte kommer i kontakt med mineraler är det mjukt utan kalcium eller magnesiumjoner och det skapar inga kalkrester. Regnvatten kan utan större rening användas till tvättmaskiner och för att spola i toaletter, bevattning, diskmaskiner och värmesystem. Det mjuka regnvattnet är till och med överlägset grundvatten eftersom det kan förlänga vitvarors livslängd och tillåter mindre mängd tvättmedel och sköljmedel. Flera fastigheter skulle kunna gå samman om regnvattensystem och göra en satsning. Studenterna föreslår att kommunen subventionerar eller på annat sätt stöder och gynnar de hushåll som väljer att minska belastningen på det ansträngda kommunala vattensystemet. Borde vi det? Nu, mina vänner, är mitt föredrag strax slut. Jag har berättat en liten saga om hur skärgården kom till. Jag har jämfört öar med hamburgare. Jag har pratat om vad vi i Pelago gör och testar ute på öar. Och jag har särskilt berättat om Norra Stavsudda och Sandön. Två väldigt olika exempel. Om ni vill veta mer så kan man läsa på www.pelago.nu eller så kontaktar man oss på kommunen. Jag jobbar på näringsavdelningen och ni är alltid välkomna med frågor, idéer och synpunkter. Tack för mig!